Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Camilla heter jag och har en liten skönhetskanal här på YouTube. Idag tänkte jag en liten unboxing-video. Jag beställde en mystery Nordic box från Glossybox. Jag vill jul här. Och då ska det alltså inte... Ja, det ska vara mystery box, limited edition. Och de vart jättebilligt, för jag betalade bara 10 öre, därför jag hade glossy credits. Så jag tycker att vi dyker in i den. You are the best. Ska vi se vad det är för box. Så det, så här ser den ut. Det är alltså en mystery box från något av nordiska länderna, kanske. Vi får se. Vi öppnar. Då är det Glossy Box Spring Box Limited Edition. Jag vill inte se här. Sådär. Jag tittar i den sen. Så är det upp. Då öppnar vi. Och glöm förresten inte att delta i min giveaway som jag har på kanalen. Jag kan länka videon i beskrivningen så ni hittar den. Och delta. Ja, vi börjar med produkterna. Förlåt, jag tittar lite fel. Jag ska titta där. Så. Oj, det var några stycken. En torrshampoo från Maria Nila. Jag tror inte jag har provat någon produkt från Maria Nila. Så det blir kul. Ett torrshampoo. Perfekt. Nästa produkt. En Le Mini Macaron. Det är en gel polish. Jag ska titta sen vad det står i den här lappen, men jag går igenom de här först. Nästa är från James Reed. Då är det sån här Tan Drops. Nästa. En Oxygen Glow mask från Filorga. Och sen ett Beauty Balm från Clarins. Nästa. En ansiktskräm. Typ anti-aging kanske. Från NYX. Och så en Benefit mascara. Och sista produkten, en handmask från Le Mini Macaron som nagellacke. Så det var alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 produkter i springboxen. Nu ska jag titta i den här vilket land. Det ser ut... Det är Glossybox Norge. Så är det. Så det är Glossybox Norges... jag fick. Ja, det var i alla fall dagens video. Och jag får tacka att ni tittar. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att vara med i tävlingen. Som
finns på kanalen. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!